Nordic Garrison på Underbara Barnmässan. Vi är här tillsammans med Nalles Resa för andra året idag och har ett fotoshoot tillsammans med en professionell fotograf där vi ställer upp oss. Vi har varit fem troopers här idag. En biker scout, Stormy, Royal Guard, en custom Mandalorian. Vi samlar in pengar för fotograferingen. Alla pengar som samlas in går till välgörande ändamål i form av utbetalningar till olika barnorganisationer. Barncancerfonden, Barndiabetesfonden, och VIS, Barnens hus. Allting som går kommer barn till väl. Och, det ser ut att gå bra idag. Mycket pengar som rullar in. Det är inte rekord, men det blir bra mycket pengar. Det är kul. Allt för barnen.